fantastisk tid att vara här, måste jag säga. Det är ju ödmjukt när man hör såna berättelser också. Det är viktigt det med en fungerande hälso- och sjukvård. Vi kommer ju tangera lite grann det i och med att hälso- och sjukvården är en del av hela life science Sveriges uppdrag egentligen. Det är inte bara företagande och forskning på universitetet utan också den kliniska verksamheten som det här handlar om. Jag har förberett en presentation som skulle ta ungefär 20 minuter. Ni får avbryta mig. Vi stannar upp där det känns som mest relevant att diskutera oss över det. Någonting kort om mig. Jag är från Kalmar från början men flyttade till Lund när jag var färdig med mina gymnasiestudier eftersom jag skulle göra lumpen i Revingehed. Och sen blev jag kvar. Studerade här i Lund på Lunds universitet. Jag är statsvetare i grunden. Då kan man fråga sig hur hamnar man i på Medicon Village, hur hamnar man i frågor som rör hälso- och sjukvård och life science-frågor för industrin och liknande? Jo, det gör man genom att man först börjar jobba inom EU-systemet. Interreg heter det, en fond som jobbar med gränsregionalt samarbete i Norden. Och eftersom universiteten är otroligt duktiga på att hämta hem pengar till forskning och utveckling så är det de som tankar hem de mesta pengarna från de här EU-fonderna. Och då kommer man i kontakt med en massa spännande forskare och så utvecklar man idéer. Och då blev jag faktiskt också rekryterad över till Köpenhamn för att jobba med något som heter Medicon Valley Alliance. Det är förvillande likt Medicon Village. Men det är ju den här branschorganisationen som samlar regioner, universitet och företag i Öresundsregionen för att driva utvecklingen vidare i de här frågorna. Lite grann som systerorganisationen Sweden Bio gör nationellt i Sverige. Och där fick jag äran att ta över som vd efter något år. Min dåvarande vd trädde tillbaka och var där i, ja, totalt var jag i Köpenhamn i 12 år. Och så kände jag här för precis ett år sedan att nu är det dags att göra någonting annat. Nu är det dags att komma tillbaka till Sverige igen. Och vad kunde vara bättre än att liksom komma tillbaka till Lund där så mycket händer och så mycket är på gång. Och då fick jag möjlighet att komma och bidra till utvecklingen på Medicon Village som jag tycker är en fantastisk plats, en fantastisk idé och ett fantastiskt driv och samling av aktörer, människor, forskare, entreprenörer, kliniker också för den sakens skull. Och bidra i den utvecklingen under de här 10 åren som nu kommer, för vi har ju existerat i 10 år, vi firar 10-årsjubileum i år. Så det tyckte jag var ett bra tillfälle att säga vad ska vi under de kommande 10 åren, och det är lite grann det vi ska prata om också idag. Så det är kort bakgrund om mig. Jag tänkte jag skulle börja med att sätta ämnet life science i perspektiv. Lite grann nationellt, titta på hur det ser ut. Och jag har valt en bild som inte har så där jättemycket med Lund att göra. Därför att life science är ju en internationell angelägenhet idag. Vi såg att pandemin den struntade fullständigt i nationsgränser. De globala hälsoutmaningarna vi har med åldrande befolkning, med ökad hjärt-kärlsjukdomar, fetma, andra välfärdsrelaterade saker. Det ökar globalt. Det har ingenting med bara enskilda städer eller länder att göra. Och samtidigt så är forskarsamhället väldigt internationaliserat. Vi talade om det här redan under frukosten, hur viktigt det är med de internationella relationerna och att man bygger och slår vakt om det globala samarbetet för att lösa de här stora utmaningarna. Det gäller ju även för den sakens skull. Klimatfrågorna till exempel, eller frågor om fred och andra saker som vi möter större motstånd kring nu kanske när pennan slår tillbaka. Så life science-sektorn är i allra högsta grad en internationell men även en nationell angelägenhet. Och vi har upplevt nu de senaste åren att den svenska life science-sektorn ökar och växer. Och det ser man på olika sätt. Det ser man på antal bolag som skapas. Där har vi sett en ganska kraftig ökning av bolag på life science-sidan. Biotechbolag, farmabolag, medtechbolag. Och vi ser det också i termer av antal anställda i branschen. Och det är ett ganska viktigt mått, för det betyder ju också att vi kan se att de här värdena som samhället får gagn av ökar. Vi ser att exporten går upp kraftigt. Och life science-sektorn står idag för den näst största exporten i Sverige. Idag, vilket är en ganska kraftig ökning. Man har gått från ganska modesta nivåer här för en 10 år sedan ungefär, när det såg lite tuffare ut för svensk life science. Då kommer intäkterna till statskassan, då kommer också, när man ser så många anställda i en bransch, då kommer också skatteintäkterna in, både från bolagen men även från personer som arbetar i branschen. Och då blir det också lättare att driva på politiskt för att man ska satsa på forskning och utveckling, att det är en god investering som ger avkastning i framtiden.
Och det har vi också sett, även om nu life science-sektorn inte så högst på dagsordningen under valet. Det var andra frågor som dominerade av naturliga skäl. Men vi har sett att det nationella politiska intresset för sektorn har ökat kraftigt. Det utmyntade sig bland annat i en nationell life science-strategi som togs fram 2019. Och där Jenny Nordborg som Sveriges nationella life science-koordinator fick i uppdrag att driva igenom en strategi med 8 olika områden som man så valde att prioritera, var flera har kraftig bäring på Lund. Man investerar kraftigt in i infrastrukturer av olika slag. En del av de här sakerna känner vi igen väl här, jag vet inte hur väl det syns, men ESS är ju ett sådant exempel. Inte en life science infrastruktur i grunden, men det kommer ha väldigt stor betydelse för life science om vi använder den förnuftigt. Om vi förmår att öka bolagens användning av den här i grunden akademiskt orienterade infrastrukturen. Men en lång rad andra initiativ som både handlar om finansieringsinstrument men även tillgång till, vad ska man säga, kunskap och teknologier. En av de sakerna som har byggt den här framgången som vi har sett här, det vill jag hävda, är det faktum att vi har så stark tradition av att samarbeta, samverka. Tittar man på ordet samverkan så är det ett ord som förekommer, jag tror jag kom till någonstans 300 gånger när jag läste forskningspropositionen förra året. Sen slutade jag räkna, men det är väldigt många gånger man nämner det. Och samverkanstraditionen i Sverige har ju burit frukt, vi har sett ökning av patent, vi har sett hur lite okonventionella partnerskap har lyckats etablera samarbeten på tvärs över sektorer. Sen finns det naturligtvis alltid en risk också, det är ju att man lägger mer kraft på samverkan än själva outputen av det. Men det har inte tid att prata om idag, men det tror jag vi alla kan känna igen lite grann när jag kommer tillbaka till det. Ett exempel på hur samverkan utmyntar sig är ju de här innovationsstödsaktörerna som vi har från Umeå och norr till Malmö och söder. Och där vi i Lund är välrepresenterade när det gäller just life science-området med både Medicon Village och Smile, vår inkubator som stöttar uppstartsbolagen på vår sajt. Och det här skapar någon slags ryggrad i det svenska innovationssystemet, därför att vi vet att bolagen idag, de tenderar att klustra sig kring de här forskarparksmiljöerna. Idag sitter vartannat life science-bolag i Skåne i en forskarparksmiljö, antingen här på Ideon, på Medicon Village eller Medeon i Malmö. Så det här betyder någonting. Ett annat sätt att mäta vår innovationskraft är att titta på de här återkommande utvärderingarna som görs av olika aktörer runt om i vårt samhälle, både nationellt och internationellt. Det här är en ganska tacksam bild att ha med sig, därför att den visar ju att Sverige hamnar i topp år ut och år in faktiskt. Ursäkta om jag står i vägen. Nej, det är ingen fara. År ut och år in i EU-kommissionens årliga granskning av vår innovationskapacitet. Och nu kan man alltid ställa frågan, vad är det då för parametrar man tittar på? Ja, det är en massa olika, ett helt batteri av parametrar, bland annat patent och utbildningsnivå i befolkningen och massa saker. Men man tittar också på hur mycket offentligt stöd som går in i stödsystemet, till exempel till våra inkubatorer och forskarparker. Och där ligger ju de nordiska länderna i topp. Vi tenderar att lägga mycket pengar på det, för vi tror att det biter. Och det gör det ju också. Sen har vi en lite regional nedbrytning här, och ju mörkare blå färg man har, desto mer innovativ är man. Och den allra mest innovativa regionen vi har i EU skulle ju inte Storbritannien varit med här, för vi har ju haft ett Brexit emellan. Så just den här bilden är tre år gammal, tror jag den är. Och det här är från årets ranking. Men då vet jag att Stockholm är faktiskt EUs mest innovativa region. Men vi i Öresundsregionen, Skåne, huvudstadsregionen på danska sidan, är i alla fall på topp 8, tror jag, vi landar i. Så vi har ganska goda förutsättningar. Och vad är det då som gör att vi i vår region, om vi zoomar in på Skåne då, ja, det är ju de infrastrukturerna vi pratar om, både forskarparkerna, inkubatorerna, men även andra innovationsaktörer som Almi och finansieringsaktörer som finns. Men vi har också massiva satsningar i vår infrastruktur som Max 4 och ESS. Vi har en stark akademisk tradition och vi har en väldigt stark underskog, kan man säga, av små innovativa biotechbolag som har visat sig fungera väldigt väl, inte minst här i Lund.
Sen har vi naturligtvis utmaningar också som vi måste hantera, och det här är inte bara inom life science-sidan vi pratar om det, utan det är rent generellt. Vi är ganska långt från Stockholm, och i Stockholm tenderar pengarna att samlas. Vi har ganska låga produktivitetsnivåer i Skåne generellt. Och vi lider brist på talanger, och det kan man ju fundera på. Hur kommer det sig att vi har brist på talanger när vi har så starka universitetsmiljöer? Men det är ju att när bolagen växer så finns det också behov av att få in personer som har kanske erfarenhet av att jobba i storbolagsmiljöer. Och för life science-sektorn just är detta lite en utmaning. För när vi inte har Astra här längre och Pharmacia och andra aktörer som kan inskola nyutexaminerade från universiteten, ja, då måste man ju titta någon annanstans i världen och kika, kan vi locka folk hit som har den här, ska kalla det corporate mindset kunnandet inne i sig, och som kan bidra till de små bolagen i deras tillväxtresa. Här har vi en utmaning. Men jag tycker vi ska vara stolta över den innovationskraft vi har kunnat bygga upp under årens lopp i Skåne, med en lång rad av starka innovationer som mäter sig väl i en internationell kontext. Vi behöver inte gå igenom det hela nu, men jag tycker att listan som jag har valt att lyfta fram här talar närmast för sig själv. Life science-sektorn i Skåne mår väldigt bra också. Den har följt den nationella trenden. Vi har omkring 7500 personer som jobbar i life science-relaterade verksamheter idag. Ungefär 420 bolag här i Skåne. Om man tittar på tillväxttakten då, så kan man se att sedan 2015 så har antalet personer som jobbar i life science-sektorn ökat med 1500 jobb. Och det är en ganska imponerande siffra faktiskt. Faktum är att tillväxttakten har varit högre i Skåne än vad den har varit i resten av landet. Och vi har kunnat se ungefär 100 nya bolag komma till sedan 2015. Så kan man ju fråga sig nu då, kommer den här tillväxttakten hålla i sig? Nej, det kan man nog inte räkna med, för nu har ju konjunkturen gått på en ganska hård smäll här. Och vi ser också hur ökade energipriser och annat gör det väldigt besvärligt för en del av bolagen, inte minst på Medcom Village och här på Ideon skulle jag tro också. Och hur hanterar vi det? Ja, här tror jag att staten måste vara väldigt proaktiv i att gå in och stötta upp om bolag som många gånger hoppar från tuva till tuva för att hålla sig vid liv. Just life science-branschen är speciellt på så vis att det lätt tar 10-15 år att utveckla en produkt. Och under processens gång så går det mycket pengar. För att kunna stärka vår attraktionskraft här så behöver vi bli mycket bättre i Lund på att tala om vårt innovationsdistrikt. Idag är det väldigt mycket spridda öar. När jag kom hit till Lund för ett år sedan, kom tillbaka ska jag säga, så upplevde jag att det var nästan som en vallgrav. Skelevägen bryter av mellan Medicon Village och Ideon till exempel. För mig är det fullständigt obegripligt hur det kan vara så bristfällig kommunikation mellan. Det är bara att titta ut på gatan. Det finns ju inte ens ett övergångsställe som indikerar att här är det faktiskt tänkt att man ska röra sig på tvärs. Det är inte helt obegripligt. Jag har pratat med Lotta här för att vi skulle ha ett sån här aktion där vi går ut och målar, visserligen med vattenlöslig färg, men ändå som någon slags symbolisk gest, vita sträckor på gatan för att signalera att här är det faktiskt tänkt att människor med tech-kompetens ska möta människor med medicinsk kompetens för att få den här korsbefruktningen av kompetenser som vi så väl behöver. Men faktum är att vi har ett ganska högdensitetsområde här, och sen har vi någonting väldigt spännande som händer uppe på Brunnshög och som kommer att skapa helt nya dynamiker främligen. Frågan är hur vi får det här att hänga ihop som en enhet. Det är väl det som vi behöver hjälp av både universitet och politikerna. Att uttala en vision om, att formulera en berättelse eller ett narrativ som vi kan förmedla internationellt. Sen lokalt här, absolut, så kan vi alltid ha lite anrytning om förhyrningar och liknande. Var ska bolagen sitta, var passar de bäst, och bolagen får bedöma själva. Det är en fri marknad. Men utåt sett så måste vi prata om de här delarna som en enhet. När man kommer ny till ett ställe så gör man ju bäst i att få lite insikt i vad problemen egentligen är. Och jag har valt ut citat från tre personer som har stor betydelse för mitt uppdrag på Medicon Village. Den första är Göran Gröskopp som är ordförande för Mats Paulssons stiftelse. Ni vet att Medicon Village är stiftelseägt. Ebba Foreus som är en duktig och framgångsrik vd för Smile Inkubatorn och som min egen ordförande då, Pia Kinhult i innovationsbolaget. Och de säger ungefär så här att Göran Gröskopp tycker att vi behöver bli bättre på att skapa förutsättningar för internationell kompetens att komma hit. Och jag håller fullständigt med honom. Om vi har brist på talanger
och det inte räcker med dem vi utbildar på universiteten, så måste vi göra det lättare att komma hit. Ebba pratar om att näringslivet har exploderat, det har hon helt rätt i, men hur hjälper vi och stöttar vi de små bolagen? Det kan inte bara vara en fråga för inkubatorerna. Och Pia, hon pratar här om att Lund ger ett spretigt intryck. Håller ni med om det? Är det ett spretigt intryck? Nej. Sådär. Jag har tittat på... Det är styrkan. Det är kanske styrkan, ja. Vi ska väl ha mångfald. Just det. Ja. Ett innovationssystem behöver många ingångar. Absolut. Eller? Vi kan inte kunna allting. Det är ju, nej. Det är där många gånger innovationer går åt helvete. Precis. Och i Danmark, där upplevde jag väldigt mycket sån här, vad ska man säga, tratta ner allting i en ingång och tro att enkelhet, en ingång löser allt. Det tror inte jag. Jag tror att när vi har ett så diversifierat näringsliv så måste vi ha många ingångar i innovationssystem. Men det finns ju gränser, eller hur? Är inte Medicon Village en spretig historia? Ja, det kan man kanske hävda. Jag vet inte om det är en spretig historia egentligen. Det är väl det som är succén? Ja, samtidigt är det ju en fokus på en sektor, life science-sektorn, medan andra forskarpark kanske har lite bredare perspektiv. Men absolut, det är, alla de här verksamheterna är väl spretiga i någon mening. Jag tittade på innovationssystemen för att avgöra hur ser det egentligen ut? Vilka är aktörerna jag ska samarbeta med? Jag tänkte ju min naivitet att när jag nu kommer från Danmark och har jobbat med Öresundsregionen och en ganska diversifierad region med många aktörer, skulle det bli så enkelt att komma till Lund. En liten stad, få aktörer, ett nätverk av människor man kan lära känna, men så lyfte jag liksom på locket och så är oj, här snackar vi många innovationsaktörer på liten yta. Och visst, det har väl kanske sin fördel, men om alla de här aktörerna, och det här är inte bara på life science-sektorn, det här är generellt för innovationsstödsystemet, är lite äpplen och päron. Men jag tror min poäng går fram ändå. Otroligt många på liten yta. Och om nästan allihopa finansieras på ungefär samma sätt, kommun, region, universitet, ibland staten, lite privata aktörer, blir det också kamp om samma pengar, eller hur? Samma människor sitter ofta i styrelserna också. Det är de gamla vanliga politikerna och de gamla vanliga tjänstemännen från regionen och universitetet. Och det som det här säger mig, det är att det har skett en ganska kraftig ökning, och då är vi tillbaka i den här samverkanstraditionen i Sverige som är lite en black on foten också. Att istället för att avveckla saker som inte fungerar eller som har spelat ut sin roll, så säger man, det gör lite ont att ta bort någonting, vi lägger till någonting istället. Och så adderas fler och fler bubblor löpande under årens lopp, och alla lever på ungefär samma pengar. Och det är en modell som inte kommer att hålla i längden, tror jag. En kommentar där bara, för att jag jobbade själv på det som nu är Innovation Skåne för 10 år sedan eller kanske ännu längre, och då pratade vi just om det här med att Sverige rankades så högt i de här innovationsindex, att det var mycket input men lite output, alltså, och jag undrar om det fortfarande är på det sättet. Ja, det skulle man nog kunna säga. Man kallar väl det den svenska paradoxen. Ja, lever den fortfarande? Eller? Den lever, men den har ifrågasatts lite grann också, ja. Av forskare som har kommit med rapporter som visar på någonting annat. Men min känsla är att vi... Nej, men jag bara, när du visar den här bilden, att vi lägger väldigt mycket, men vad får vi ut? Ja, men det är precis, det är lite det som är min konklusion här också. Jag tror att samverkanstraditionen har gått lite i spinn. Så vi lägger mer krut på plattformar än på att få ut patent, till exempel. Och det är ju någonting som jag har varit tvungen att titta på då. Vilken roll ska vi på Medicon Village ha i det här? Och jag som representerar innovationsdelen då, vi har ju ett fastighetsbolag och det är Jagersten som vd. Jag måste ju renodla vårt bidrag. Jag måste se till att jag samarbetar med de som verkligen kan leverera på den nivå som jag förutsätter att jag själv ska göra. Och då måste man ju naturligtvis titta lite grann på hur vi har utvecklats för att förstå vad det är vi ska bidra med. Ja, vi startade ju för 10 år sedan med en krasch. Egentligen 2010 kom beskedet från AstraZeneca att man lägger ner, ni kan historien. Mats Pålsson startade sin stiftelse med hjälp av en privat donation. Och sen har ju saker och ting rullat på i en hastighet som vi faktiskt inte trodde var riktigt möjlig. Jag tror att ambitionen när man öppnade Medicon Village 2012 var att det skulle vara ungefär lika många människor på Medicon Village i framtiden som det var när AstraZeneca lade ner. Omkring 900 eller 1000 personer. Men ni kan se här att redan efter, vad blir det då, här 2017, efter 5 år så hade man 1600 personer som satt på sajten. Och efterhand så har antalet utökats, och idag är det knappt 3000 personer som sitter i Medicon Village. Inte rent fysiskt dagligen, för nu efter pandemin så jobbar många hemifrån, men som har sin arbetsplats där.
Och det är väl just för att vi har kunnat redodla på frågan om det är spretigt. Att vi har hittat en nisch med den här life science-profilen. Och att kunna skapa erbjudanden som gör det möjligt för bolagen att trivas i den miljön. Men du, vilken hastighet har gått med. Anette Orhäng var ju president i den här klubben för några år sedan. Och då var det 144 företag på sig. Det var 180 enligt Erik Jagersten som jag träffade i förrgår. Ja, så att det händer ju väldigt mycket. Den här stora ökningen av det, tycker du det är spretighet också? Eller applåderar vi den ökningen? Vi applåderar ökningen helt generellt. Jag tycker ju att det som är viktigt för oss är att inte fastighetsbolaget och innovationsbolaget behöver ha en väldigt tät dialog för att se till att man inte tar in första bästa bolag för att fylla upp sina lokaler. Jag menar, fastighetsbolaget är ju piskat av att se till att vara så fulltecknat som möjligt så man genererar en överavkastning som går in i stiftelsen så man kan donera tillbaka till forskning. Medan min uppgift är att se till att fastighetsbolaget håller fast vid konceptet och säger, har vi nu koll på vilka delar det är i vårt koncept som vi saknar? Att ta in ytterligare en patentbyrå är kanske inte helt rätt om vi redan har 5 stycken. Utan säga, okej, står den patentbyrå i kö som står först i kön så ska vi kanske säga att den patentbyrån, tyvärr, vad vi behöver är snarare en rekryteringsbyrå med expertis på life science för våra bolag har svårt att hitta rätt kompetens. Så att den här hastigheten gör det svårare att hålla koll på hur vi behåller kontrollen över konceptet. Men det är väl det jag ska ha någon slags vakthund för då. Så kan man väl säga. Jag är i alla fall väldigt glad över att vi har hela hälsokedjan representerad från diagnostik och prevention till klinisk verksamhet, behandling på sajten med Peritus-kliniken till exempel. Och beta. Och beta. Jag ligger lite efter här i tiden tror jag, så jag får skynda på. Några minuter. Ja, jag har bara ett fåtal slides kvar. För mig är det väldigt varmt i hjärtat när jag tänker på uppdraget som vi har att främja människors bättre liv och hälsa. Och det gör vi bland annat genom den här stiftelsen som donerar till akademisk forskning på Lunds universitet och Malmö universitet. Det är en ovanlig konstruktion i Sverige, ska man veta, att en forskarpark är ägd av en stiftelse på det här sättet. Hittills har Mats Påsson stiftelse för forskning, innovation och samhällsbyggande donerat 67 miljoner. Det kan man tycka, det var inte så himla mycket. Nej, det är inte jättesmycket om man jämför med Wallenberg och andra tunga aktörer. Men samtidigt är det ju någonting som har skapats för bara 10 år sedan och som först 2018 började generera ett överskott här som vi har kunnat göra möjligt att förmera kapitalet till stiftelsen. Nu börjar det ju snurra på. Och jag hoppas ju naturligtvis att vi om ett par år ska kunna vara den här riktigt tunga spelaren som faktiskt kan sätta ett större avtryck än vad vi gör idag. Och den möjligheten tror jag vi har ganska goda chanser att nå. Det här är den rörigaste bild jag kommer visa. Det är bolagen som finns på Medicon Village. Det är inte meningen att ni ska räkna dem allihopa, men det jag vill illustrera med här är just att det är ett ekosystem. Spretigheten är en fördel. Så länge inte spretigheten blir så stor att vi tar in allt mellan himmel och jord och glömmer bort vårt koncept. Men det som är viktigt är väl kombinationen av små tillväxtbolag, många koncentrerade på Smile, inkubatorn, tillsammans då med stora, vad ska man säga, farmagiganter som till exempel Pfizer eller BMS. Och den kombinationen är viktig. Vi har några generella utmaningar. Jag har redan varit inne på det. Internationaliseringen. Du talade om hur viktiga relationerna på den internationella spelplanen är. Hur vi skapar och öppnar dörrar internationellt. Här behöver vi jobba ihop oss med Ideon för att skapa bättre möjligheter för bolag i Lund att växa internationellt. Kompetenserna har jag varit inne på. Men även ankarföretagen inom life science. Vad menar jag med ankarföretag? AstraZeneca är ett ankarföretag i Göteborg. Baxter kan man väl hävda är också ett ankarföretag. Men vi har ju ankarföretag här. Det är bara att de är lite längre bort. De finns ju på andra sidan sundet, eller hur? Vi behöver också värna våra danska relationer för att få en tät kontakt och relation till Novo Nordisk till exempel. Jag skyndar på. Det händer någonting väldigt spännande här under kommande år som vi också behöver ta höjd för. Max 4 är ju redan i full gång, men outputen av det är fortfarande någonting vi ska sköta. ESS, ett nytt sjukhus i Lund. Debatten har gått het under valet. Var kommer det hamna? Otroligt viktigt att en sån investering hamnar i en miljö där det kan stärka företagandet i Lund också. Innovationskraften, inte minst via Innovationsskåne som du nämnde tidigare. Hela Brunnshögområdet med Science Village,
Vilken roll ska de ha i ekosystemet? Och så naturligtvis att vi slår vakt om den akademiska excellensen. Faller den, så faller väldigt mycket av innovationskraften i gruppen. Vi hade ju Baxter här för några möten sen. Och de hade ju lite överytor i sina anläggningar och det. Det är ju också ett samarbete med er, har jag förstått. Så är det. Det är ett av sätten vi arbetar på. Det är väl lite grann mitt sätt att visa att mitt uppdrag är inte bara kopplat till att fylla lokaler eller att utveckla den lilla geografiska yta som Medicon Village finns på. Utan mitt uppdrag, som jag ser det, när jag får finansiering från regionen och kommunen och universitetet, det är ju att jobba för Skåne och för Lund som helhet. Och Baxter är ju ett av få stora ankarföretag vi har kvar som har haft en tuff trend. Då behöver vi göra allt vi kan för att de ska stanna och faktiskt vända den trenden och växa. Ja, och de vill ju satsa på inkubatorverksamhet. Helt riktigt. Får jag bara ta en bild av den sist förra bilden som du hoppade över? Ja. Där, tack. Vad bra. Och min sista bild, så här ser området ut idag. Här uppe är det ju, nej, inte riktigt idag. Ni ser där spårvägen är inte riktigt färdigbyggd, så den har några år på nacken. Här är ju stor parkeringsyta, men det är ju en yta som vi har att exploatera det här. Jag hade ju en stor förhoppning om att sjukhuset delvis skulle kunna placeras här uppe, så blev det ju inte. Men man måste våga spänna bågen, och det här är en bild som jag gillar, som jag tycker är visionär. En del skakar lite på huvudet och skrattar och tänker, ja ja, hur realistiskt är det? Men jag brukar säga så här, sikta mot stjärnorna så träffar man månen i alla fall. Och det här visar åtminstone vilken möjlighet vi har att expandera under kommande år. Så tack så hemskt mycket för det. Vi har att tacka dig för ett mycket fint föredrag, intressant. Och vi har tid för en fråga. Är det någon som vågar ens? Ni har redan frågat under tiden, så en dag. Jag var i byggmästarklubben i tisdag kväll, och då var ju Erik Jagerstedt där. Och då gick Jonas Lloyd, arkitekten, fram till Erik och sa, de där stora höghusen ni har där, på Manhattan så bygger man ju sjukhus på höjden, för att man har inte plats. Kanske man kan lägga sjukhuset i de där två skraporna och göra dem ännu högre? Det var faktiskt så vi tänkte. Nu bygger man ju högt uppe på Brunnshög också. Så att man kan bygga på höjden i Lund också, det har ju visat sig fullt möjligt. Och på Manhattan, där vet vi ju mycket väl att det går ju. Jag tror att man hade kunnat spänna bågen ordentligt här med sjukhuset till exempel. Med den nya avfarten. Med den nya avfarten, så att jag hävdar fortfarande att det var ett bra alternativ. Sen är det så att spårvägen sätter begränsningar med vad gäller kulvertbyggen under spårvägen, och det förstår jag. Men här kan man lösa det på Sahlgrenska i Göteborg, så hade man för tusan kunnat lösa det här också. Men, säkert. Så är det. Tack så mycket. Du får inget arvode. Nej, det är men du får ett gåvobevis. Oj. För att genom din medverkan så skänker vi 200 kronor till Rotary Doctors som för fantastiskt hälsoarbete i Kenya. Och det har ju en absolut en koppling till det där vi har pratat om. Ja, verkligen. Ja, i många avseenden. Tack så mycket.